Och då är klockan 3:30 och jag vill hälsa er varmt välkomna till dagens webbträff med oss här på Glerups, där vi ska fokusera på Exploro. Mitt namn är Hanna Oreborg och jag arbetar som kundansvarig och arbetar med utbildning och försäljning av våra digitala läromedel. Och mitt namn är Sara Holmgren och jag arbetar som projektledare för Exploro. Perfekt, vi ska strax dra igång, bara ett par bitar som kan vara bra för er att känna till. Vi spelar in dagens träff så att ni kan se på träffen i efterhand ifall det är någonting ni vill repetera eller ifall ni vill dela länken med någon av era kollegor. Min kollega Marika sitter med oss i chatten här, så vill ni ställa frågor under passets gång så går det fint. Marika kommer att försöka besvara frågor löpande, men vi kommer också såklart att lyfta in frågor mot slutet av passet. Vi har många med oss här idag och vi kommer ju att fokusera på de ämnesövergripande bitarna i Exploro. Så vet du med dig redan nu att du har många ämnesspecifika frågor, så kan det vara bra att känna till att den typen av frågor är lättare att ställa direkt till vår support. Och jag kommer att visa nummer och mejl till vår support mot slutet av vår genomgång här. Men annars, som sagt, ställ gärna frågor över chatt och vi lyfter in dem mot slutet av passet. Nu tänkte jag att det var en grej till jag ville säga, men jag sa att vi har spelat in och jag har sagt att vi har en chatt. Ja, men då tror jag att vi är redo att kika på dagens agenda helt enkelt. Vi ska fokusera på Exploro idag och vi ska försöka visa och förklara och exemplifiera för er vad det kan tillföra er undervisning att undervisa utifrån Exploro. Vi ska också logga in live och Sara kommer att göra en rundtur, en demo live i Exploro-miljön så att ni kan få en uppfattning om hur funktioner fungerar. Vi kommer också såklart att prata om vad som är på gång framåt. Exploro har bara precis börjat och vi hoppas på att ni kommer märka att det finns massvis mer att utforska även framöver. Vi kommer berätta lite grann och fråga lite grann om piloter och jag kommer att förklara hur man kan testa och köpa Exploro och sen självfallet lyfter vi in era frågor. Så ser agendan ut. Vi drar igång. Nej, men kort och gott så är ju Exploro en digital läromedelstjänst ifrån oss här på Glerups och med en enda licens till dig som lärare och med en licens till respektive av dina elever så får du tillgång till alla ämnen för hela årskurs 4 till 9. Och Sara, du är projektledare för Exploro. Hur har ni tänkt kring just det här med att bara skapa en läromedelstjänst till läraren och en till eleven? Ja, vi har tänkt att det ska vara enkelt, helt enkelt. Vi vet att vara lärare idag är komplext. Man har lite tid och man har ett komplext klassrum med elever som befinner sig på olika nivåer. Man måste kunna anpassa uppåt, man måste kunna anpassa neråt. Och därför så tycker vi det är viktigt ur ett differentieringsperspektiv. Att du som lärare ska kunna logga in och komma åt material som är anpassat till dina elever där de är nu. Ja, och det är inte alltid samma sak som vilken årskurs de är. Nej, men så är det verkligen. Sen tänker vi också någonstans att det ska göra att det blir smidigare övergångar mellan de olika stadierna. Att om man är lärare på mellanstadiet så kan man ha lite blick på vart eleverna ska. Men också tvärtom att du kan få syn på var eleverna kommer ifrån lite grann. Så att ja, det ska vara enkelt och det ska underlätta differentiering. Många lärare pratar ju också om de här glappen mellan stadierna. Så precis det du är inne på här, att kunna röra sig och redan kika på var kommer de ifrån, var ska de någonstans. Kanske kan överbrygga det här glappet lite grann. Både skrivglappet och läsglappet och kunskapsglappet så att säga. Som man kan uppleva i hand med i takt med att stoffet ökar eller kunskapsnivån höjs och så vidare. Nästa bit vi skulle vilja trycka på det är att även ifall Exploro är en digital tjänst så har det varit viktigt för oss att göra ett stort utrymme för aktiva och analoga övningar i klassrummet. Idag är det många som pratar om just vikten av att varva det digitala med det analoga. Hur har Exploro byggts ut utifrån det? Ja, nej men just precis det du säger att i Explorer så är det aktiviteten som är i centrum och det betyder att eleven ska bli aktiva i sitt eget lärande. För vi tror att det är det som gör att eleverna
kommer att befästa kunskaperna på ett annat sätt. Vi tror också att det ökar motivationen när man själv får göra saker. Man får tänka problembaserat. Man får kanske på ett lite mer lekfullt sätt närma sig stoff. Och alltså att när man tar ett stoff och sen bearbetar det och sen har en output som elev, då har man på något sätt befäst den kunskapen med. För det är viktigt för oss. Och jag tänker också det du har pratat om tidigare, Sara, att elever idag har så, inte bara idag, har alltid haft väldigt många olika lärstilar. Hur lär du dig bäst? Hur redovisar du dina kunskaper bäst? Och i Explorer har ju vi lagt mycket tyngd vid att det ska finnas utrymme för olika typer av elever. Både den eleven som lär sig bäst när den läser eller kanske lyssnar, eller då gör, skapar, är kreativ och laborerar i sitt lärande. Sedan har vi också tryckt mycket på att det ska vara lätt att kombinera Explorer med andra läromedel och annat undervisningsmaterial. Men där tänker vi att vi vill lite spegla hur verkligheten är. Och verkligheten är att läraren, som jag sa innan, har ett klassrum som är unikt med unika elever och olika behov. Och då vill vi göra det enkelt för läraren att kunna välja material och undervisningssätt efter det som eleverna behöver. Och ja, då tänker vi att Explorer kan vara ett sätt, ett komplement. För att stötta eleven och läraren hela vägen helt enkelt. Precis. Vi pratade också om det tidigare, att vi har ju lärare idag som är alldeles nya, precis kommit från lärarutbildningen och kanske behöver mycket stöd och tips och idéer hur man ska hålla sig till kursplaner, ämnesplaner, centralt innehåll och så vidare. Och då kanske Explorer behöver vara ett rejält stöd. Medan andra lärare som har varit igång i många år och har mycket eget material man kanske har hittat på andra externa resurssidor och så vidare, ja, ska kunna med enkelhet blanda och baka in så att det blir mixat. Lite kortfattat då, vi hoppas att ni med Explore får en varierad och lustfylld undervisning. Vi hoppas att vi kan visa idag att det finns många olika typer av arbetsområden som inspirerar dig och dina elever. Sara kommer också att visa läsguiderna, för att även ifall vi pratar idag mycket om aktivitet och aktivitetsbaserat lärande så finns det såklart också texter i Exploro, och vi kommer då kika på hur de här läsguiderna stöttar eleverna när det kommer till digital studieteknik. Och sen som sagt, aktiviteter, aktivitetsbaserat lärande som engagerar. Vi ska ta och logga in och kika hur det kan se ut live i miljön helt enkelt. Så jag lämnar över till dig här, Sara. Tack. Ja, jag ska idag visa lite kort hur man loggar in och hur man hittar material och hur materialet är uppbyggt. Så det man gör helt enkelt är att man går till explore.se och sen så klickar man logga in här uppe på högra, i det högra hörnet. Och är det så att du redan är en registrerad användare hos Glerups så kan du använda dig av de uppgifterna när du loggar in här. Du kan också använda dig av några av de här tjänsterna här nere. Eller om du då inte är det så kan du registrera ditt konto här eller kan du prova gratis om du inte redan har gjort det. Hanna ska prata lite mer om hur man gör det senare. Nu jag loggar in här helt enkelt. Och nu landar jag på första sidan för Explorer. Där hittar man alla våra ämnesportaler. Alltså både för mellanstadiet och högstadiet. Jag kan säga att här uppe i högra hörnet så finns där en liten hjälpmeny. Där man kan hitta FAQ, alltså vanliga frågor, men också en guide till Explorer. Som vi tipsar om att ni kan gå in och läsa om ni inte redan har gjort det. Ja, så härifrån då kan jag välja att gå in på något ämne. Jag tycker det är trevligt med historia så vi går in där. Så jag 7-9. Då landar man på högstadiehistoria. Och som ni ser här till vänster så ser vi att vi är i högstadiet. Det vi ser nu här är utvalda arbetsområden som vi har valt ut och valt att visa så här med de här korten. Man kan också välja att klicka här och
Då kommer man istället in på mellanstadiematerialet och då kommer det vara det som visas i den här bannern. Men om jag känner att nej, men jag vill ju inte till historia, jag vill till ett annat ämne, då klickar man här uppe i vänster hörn och då får man upp alla våra befintliga ämnen. Så kan man navigera dit. Det som kan vara värt att nämna här lite är att det kan ju vara lite svårt att navigera i ett digitalt läromedel om man jämför med exempel en bok. Men här kan man, om man scrollar ner, hitta var man var sist. Och snabbt hitta tillbaka in i det materialet ifall man är igång och jobbar med någonting med eleverna. Och man kan också då, ett annat sätt att snabbt hitta det är ju att klicka på den här lilla hjärtat och då dyker materialet upp här uppe. Men när ni kommer hit så vill ni ju hitta någonting, något material att jobba med era elever med. Så då kan man ju, som jag sa innan, titta här och se om man hittar någonting spännande i den här bannern. Men man vill ju kanske gå in till vårt bibliotek där man kan hitta allt material. Och det gör man genom helt enkelt att klicka på bibliotek. Man kan också, om man vet med sig att jag vill ha ett material för årskurs 7, då kan man redan här göra en filtrering på årskurs. Och då klickar man där på årskurs 7. Oavsett så hamnar man i biblioteket. Så vi klickar bibliotek. Så ska vi titta hur det är uppbyggt. Och det är nu det blir, vi pratar om det här med differentieringen, att det är nu man kan förstå att det blir lätt att göra det. För att i biblioteken för respektive ämne så finns allt material för både mellanstadiet och högstadiet. Det gör det enkelt för dig att hitta material på olika nivåer helt enkelt. Så man kan filtrera då ut material baserat på årskurs här i vänstermenyn. Men man kan också filtrera med hjälp av tema. Och tema är områden som vi har försökt välja ut som på något sätt ska spegla vad som finns i de olika områdena i det centrala innehållet. Det ska göra det ännu enklare för dig att snabbt hitta något relevant för dig och dina elever. Och sen kan man ju också slutligen också söka här i biblioteket. Vi har pratat om arbetsområden och arbetsområden i Explorer är helt enkelt färdiga upplägg som du som lärare kan använda för att undervisa inom ett visst område. Du får hjälp och stöd hela vägen. Det börjar generellt sett med en liten kort uppstart och sen så kan du i princip stega dig igenom hela arbetsområdet tillsammans med eleverna. Du får väldigt mycket stöd och inspiration till hur du ska lägga upp det. Ett arbetsområde består av flera texter. Det kan finnas video, det kan finnas ljudfiler, det kan finnas quiz. Massvis med saker som kan inspirera. Men nu vill jag som lärare tänka att jag vill hitta någonting om kalla kriget. Och då går jag direkt till det området här. Och här har vi då landat på första sidan i ett arbetsområde. De ser ut så här alltid. Vi har en liten text som förklarar vad arbetsområdet går ut på. Den är riktigt riktad till eleverna, men du som lärare kan läsa den också och bilda dig ganska snabbt en uppfattning om vad är det här relevant för mig? Och du får också de här lärandemålen. Som på något sätt som ska hjälpa eleverna att förstå vad är det vi ska lära oss i det här arbetsområdet. Det är också för dig som lärare att se, är det här relevant för mig i min undervisning? Sen har vi då en kapitelöversikt kan man säga.
Som ni ser, alla arbetsområden innehåller ett eller flera kapitel. Och om man då klickar här på kapitel så får man upp en lite tydligare bild av vad innehåller det här arbetsområdet och vad innehåller de olika kapitlerna. Det kan ju vara så att du kanske bara vill jobba med ett kapitel. Du vill välja ut någonting, kanske inte jobba med hela arbetsområdet. Då ska det bli enkelt för dig att göra det här. Här finns det då fyra kapitel. Och om du klickar här ute i hörnet, de motsvarar de här siffrorna ute i vänstermenyn. Så om du klickar på kapitel 2 som ska handla om kalla krigets konflikter till exempel, så får du en ytterligare en detaljerad vy över vad finns i det här kapitlet. Jo, det finns ett antal uppgifter, det ska handla om rymdkapplöpningen och så vidare. Det hjälper dig också att se när du är inne och arbetar med arbetsområdet, var du befinner dig någonstans. Sen finns det också alltid en liten text eller en lärarguide som förklarar för läraren vad är syftet med arbetsområdet, hur är arbetsområdet upplagt, vilka moment finns och så vidare. Det kan också finnas differentieringsförslag. Det kan finnas inspirationsmaterial eller fördjupningsmaterial. Det kan också finnas PDF för utskrift som man ska jobba med någonting annat lite mer hands-on. Och sen så finns det också alltid beskrivet vilket centralt innehåll och vilka betygskriterier som är berörda i arbetsområdet. Och när du har tittat på allt det här så kan du ganska snabbt veta ungefär vad finns här och hur vill jag jobba med detta och vad vill jag jobba med. Jag vill också slå ett slag för det här verktyget här uppe där vi har verktyg och funktioner som hjälper dig och dina elever att ta sig an text. Vi har läslinjal, vi har uppläsning och dyslexifont. Man kan också skriva ut om det skulle vara så att man har elever som verkligen behöver ha texten i analogt så att säga. Alla kapitel börjar oftast med en introduktion som jag pratade om tidigare, men och avslutar, eller det avslutande kapitlet innehåller alltid ett quiz som är ett sätt för eleverna att testa sina kunskaper och de är självrättande. Det är inte tänkt som någon slags bedömningsuppgift utan mer som ett sätt för eleven att se, har jag lärt mig det jag skulle göra i arbetsområdet? Vi ska titta lite kort också på, vi pratade tidigare om det här med läsguider. Och i Explorer så är det så att alla våra texter, läromedelstexter, i princip alla de har försetts med så kallade läsguider. Och läsguider är ett sätt att i praktiken omsätta lässtrategierna. De är uppdelade i saker man gör före, under och efter läsningen. Och de är utfällbara. Så här. Man kan välja att jobba med dem. Vi rekommenderar det. Man kan också välja att spela in dem igen. Eleverna ska kunna använda de här på egen hand. Men de kan också använda det tillsammans i par. Eller om läraren vill modellera beroende på hur långt man kommit i sin läsning och sina lässtrategier. De rekommenderar vi starkt att ni använder. Jag tycker att de är superbra. Jag kan också nämna att även texterna är försedda med ordförklaringar till exempel. Det var lite kort om vad man kan liksom, hur man hittar material, hur man kommer in, hur bildar sig en uppfattning vad som finns och lite om våra läsguider. Spännande.
Stort tack för rundvisningen. Här finns massor att hämta. Och ni har ju Sara varit inne på de här bitarna som ni kommer hitta och finna i alla olika ämnen, oberoende av ifall ni arbetar på 4, 6, 7, 9 eller vilket ämne ni än undervisar i. Så håll utkik efter dessa bitar. Och om ni nu kände att det var vissa bitar som gick fort eller att man tyckte att man ville kolla igen, så är det ju som sagt uppe i hjälprutan uppe till höger när ni loggar in. Där finns också en samling med vanliga frågor och svar och så vidare, där man kan kika vidare. Vi tänkte att vi skulle gå vidare nu med att fokusera lite extra på aktiviteterna. För du har ju nu berättat om liksom texterna som finns och det lässtödet som finns, och du har berättat om hur vissa funktioner fungerar och så vidare. Men återigen vill vi koppla an till hur vi inledde, att vi har verkligen önskat att aktiviteterna ska få vara i fokus här, och att det har varit viktigt att hela tiden få igång eleven i diskussion, i aktivitet, i samarbete för att befästa kunskaperna. Och också för att, som vi var inne på tidigare, lämna det digitala för att arbeta på flera sätt och inte bara vid skärmen. Så här kommer nu fyra exempel, fyra stycken nedslag på hur just aktiviteten får lov att stå i fokus. Och det första exemplet är taget ur historieläromedlet från årskurs 4 till 6. Och det handlar om Konstantinopel. Vill du berätta lite om den här aktiviteten? Ja, Flickan från Venedig är ju ett så kallat scenariobaserat arbetsområde. Där man får följa med på en historia. Man får följa med en flicka från Venedig på 1200-talet. Och den här flickan letar efter sin pappa. Hon vet inte var han är någonstans. Och ger sig ut på en resa. Och den går genom Medelhavet och med stopp viktiga handelsstationer, och hon landar till slut i Asien. Så det här är väldigt engagerande material som går ut på att eleverna ska lära sig om upptäcktsresande, handelsvägar och så, men på ett lite mer utforskande sätt. Och här har vi en aktivitet i det här arbetsområdet som går ut på att nu har flickan landat i Konstantinopel, och man får läsa om Konstantinopel, och sen får man lyssna också på en liten på ett ljudklipp som ska föra en dit, så att säga. Och sen så har läraren fått förbereda lite här stationer runt om i klassrummet på kända ställen i Konstantinopel på 1200-talet. Och eleverna får gå runt och utforska de här stationerna och göra uppgifter som de sen skriver i det här häftet som ni har uppe till höger. Så att här är ett exempel på när man verkligen inte bara sitter framför skärmen, utan här gör man saker. Och jag gillar den här delen, att i lärmaterialet hittar ni då till exempel den här pdf-en längst till höger där ni, som ni delar ut till eleverna. Och sen såg jag att det också fanns en liten rekvisitalista. Alltså du som lärare ska passa på att ta med dig några kryddor och lite andra attribut som ska hjälpa er att få rätt stämning i klassrummet. Och arbeta med alla sinnen, inte bara ögon och öron utan även lukt och smak. Så ett roligt exempel tycker jag, och mycket bra stöd och tips till dig som lärare här också, ifall man själv känner att hur får jag igång mina elever på ett bra sätt. Det andra exemplet är taget ifrån 4-6 samhällskunskap, lag och rätt. Och hela SO- och NO-blocket i grundskolan är ju generellt ansedda vara texttunga block med mycket faktastoff och rätt så svåra texter och så vidare. Så ännu viktigare här då att man lättar upp de här texterna och det här faktastoffet med aktiviteter. Och här ska eleverna dramatisera. Här har vi ett arbetsområde där eleverna mot slutet av arbetsområdet. Så det ska tilläggas att här läser de ju också texter och tar sig an stoff. Mycket stoff. Och med hjälp av läsguiderna förhoppningsvis kan göra det på ett aktivt sätt. Ja, men här i det sista kapitlet då, så har vi en liten avslutningsuppgift som går ut på att eleverna ska dramatisera en situation kring ett brott som har begåtts av någon som är under 15. Och då får de möjlighet att, det var det vi pratade om tidigare, att bearbeta stoffet på ett nytt sätt. Försöka sätta sig in i hur är det för offret, hur är det för polisen, hur gör Socialstyrelsen, hur var det nu igen, vad hände när ett brott begås och så vidare. Så det här är också ett exempel på hur vi vill få eleverna att
i aktivitet, i görandet. Och jag gillar att det ligger mot slutet av arbetsområdet, för då kommer vi in på det här med lärstilar igen, att en del elever kanske skulle kunna redovisa sina kunskaper och att vilka nya kunskaper de har befäst via skrift, i ett skriftligt prov. Men här kommer ju också elever fram som kanske har lättare att uttrycka sig muntligt och som har lättare att visa vad de kan ifall de får lov att leva sig in i en situation. Precis. Tredje exemplet är taget ifrån engelska 7-9. Då är det zombieapokalyps som står i fokus. Och här ska eleverna lyssna eller läsa en text. Och sedan ta sig vidare in i och leva sig in lite storyline-baserat den här gången. Ja, lite samma sak här. Det är en story som driver själva handlingen framåt eller arbetsområdet framåt. Som ska öka också motivationen från eleverna. Här får, är scenariet att det är, har skett. Zombier har tagit över världen och man befinner sig i Cambridge i England. Och man får höra ett antal ljudmeddelande i ett antal kapitel. Eleverna ska teama upp i grupp och lösa situationen. Eller olika situationer då. Till exempel så måste de diskutera hur de ska, vilken proviant de behöver. De behöver också diskutera vilka egenskaper måste man ha för att klara sig och så vidare. Sen har vi också här i den här situationen när de, det ska tilläggas att de lyssnar först på ett klipp och det blir liksom hörförståelse där i början och sen så går de in och gör någonting och då måste de diskutera sig fram och nu så ska de då bygga ett skyddsrum och de ska tillsammans luska ut vad är det bästa möjliga skyddsrum och sen så ska de då presentera det för resten av klassen, hur de har tänkt. Så att det blir ett väldigt lekfullt sätt att lära sig engelska. Och alla ämnen i skolan såklart bygger ju på att eleverna ska kommunicera och vara aktiva, men just ett ämne som engelska eller ett språkämne, där vill man ju ha in eleverna i muntlig produktion och muntlig interaktivitet så mycket det bara går. Så jag gillar mycket att uppgiften just tar avstamp i det här att göra någonting och inte bara ta till sig som en mottagare. Och det fjärde exemplet är taget ifrån matematiken och detta är ifrån 4-6 också. Och här har det varit mycket fokus, som jag har förstått från dig också, just på det här att arbeta mycket med problemlösning från början. Och just i den här aktiviteten handlar det också mycket om praktisk matematik. Verkligen. Just matematik i Exploro är ju ett perfekt läromedel som så att säga, kompletterar ett traditionellt träningsövningsläromedel. Här är fokus allt mycket på att prata mycket matte och göra mycket laborativt. Just här är det ett arbetsområde som handlar om längdenheter. Mäta på olika sätt, omvandla längdenheter och så vidare. Och här är en liten kort övning där eleverna ska gå ut faktiskt. De kan ju kanske också göra det i klassrummet, men de ska röra på sig lite. De jobbar i grupp. Läraren återigen här har fått en pdf för utskrift, har förberett små lappar, eleverna ska sortera dem enligt längd. Så där får de börja fundera redan där i början av arbetsområdet. Hur gör man då? Och jag gillar det här igen, att det här taktila kommer in, att vi arbetar med flera sinnen på en gång och vi kombinerar elevers olika lärstilar och olika förmågor. Och just i matte vet jag att många mattelärare vill få in dessa olika element för att verkligen möta alla elevers olika lärbehov. Det var de fyra nedslagen, men såklart hoppas vi ju att ni kommer upptäcka många olika typer av arbetsområden med just elevaktiva övningar så att ni är med på de här exempel som jag och Sara har visat här idag. Vi ska börja summera lite grann vad som är på gång framåt innan vi börjar runda av. Vi har tre bitar som vi skulle vilja berätta lite kort om. Det är fristående aktiviteter, lite ytterligare resurser till dig som lärare och fler arbetsområden. Vi drar det lite kort så vi inte tar för mycket av er tid. Men lite kort om fristående aktiviteter. Ja, väldigt kort. Fristående aktiviteter är kortare aktiviteter som bara tar en eller två lektioner max. Man kan snabbt dra igång dem. Vi kommer att kunna erbjuda dem snart, hoppas vi. Det är också en sån där grej som kan vara bra. Man har vikarier som kanske inte riktigt vet vad de ska jobba med.
Och man får också den flexibiliteten i att man kan välja något kortare. Man kanske vill göra en rolig aktivitet med elever. Man vill också göra någonting annat. Då kan man ta det. Plocka den. Och lite ytterligare resurser till läraren. Det ligger ju redan ett gediget lärarstöd, har ju du berättat om Sara. Men den här typen av resurser skiljer sig lite från det. Ja, det här är ju resurser som på något sätt ska hjälpa. Det kan hjälpa eleverna att, med studieteknik mer eller mindre. Det handlar om att lässtrategier, det handlar om anteckningsstrategier eller hur man ska anteckna, kanske textgenrer, hur man tar sig an text digitalt, skrivmallar, planeringsmallar, sådana saker. Lite mer övergripande stöd till läraren som han eller hon kan ta vidare till eleverna sen, ja. Och sen fler arbetsområden. Vi har ju såklart ambitionen att Explora ska fyllas på hela tiden på olika vis. Och vi ska ge ett par konkreta exempel på hur det skulle kunna se ut. Ja, vi vill ju gärna att vara ett aktuellt alternativ. Vi vill att man ska kunna jobba med saker som är aktuella här och nu för eleverna. Och då har vi tre olika arbetsområden. Det här arbetsområdet finns redan tillgängligt och det heter energikriser. Och där får du jobba med just de här frågorna från olika håll. Så det täcker in både fysik och samhällskunskap och geografi. Alltså att både arbeta ämnesövergripande och med aktuella teman, det är ju också någonting som forskning har visat att det triggar elevernas förståelse för hur dessa komplexa ämnen och fenomen hänger ihop. Nästa exempel. Nästa exempel, det här arbetsmålet är på gång och är strax klart och det kommer handla om NATO, alltså både vad är NATO, NATOs historia men också Sveriges historia i relation till NATO. Och eleverna får också ta ställning till vad de tycker om NATO. Och den gör det på ett väldigt lättbegripligt sätt. Och den här är på gång ut inom någon vecka, eller hur Oh sa ja. du? Spännande. Och detta är ytterligare ett exempel, också på gång ut i någon av ämnesportalerna. Och det som sagt, detta är högaktuella ämnen just nu, migration och migranter. Och det handlar om att ge eleverna en insyn i hur har det sett ut bak i tiden och ge eleverna få syn på vad som händer idag genom att också titta vad som har hänt tidigare. Just det. Spännande, och detta rör sig också över ett par olika ämnen, visst var det så? Också Ja, det är ämnesövergripande. historia och samhällskunskap. Ja, spännande. Så vi fyller på efterhand såklart när det händer nya spännande saker i världen och för att ständigt hålla det uppdaterat och aktuellt, den läromedelstjänst som ni använder. Vi ska kika lite grann på framåt också. Jag nämnde ju i inledningen att vi söker Explorer-piloter. Vi arbetar ju alltid nära våra kunder här på Glerups på olika vis och ett av de sätten är just att arbeta med våra pilotskolor. Och vi söker nu Explorer-piloter som vill testa, utvärdera, diskutera, klämma och känna på övningar tillsammans med sina elever och med sina kollegor för att sedan i diskussion med oss förbättra och utveckla våra läromedelstjänster. Så ni kommer att få ett utskick efter den här träffen, bland annat då med länk till inspelningen. Men i det här utskicket som kommer någon gång under nästa vecka så kommer det också finnas möjlighet att anmäla ert intresse. Och det handlar ju då om att man som ett helt arbetslag är nyfiken på att testa tillsammans med sina kollegor och elever för att kunna ge feedback till oss här på Glerups. Men mer om det i utskicket som sagt. Såklart kan man alltså också prova Exploro. Sara nämnde ju lite kort att när man loggar in på exploro.se så kan man ju antingen direkt logga in om man redan har ett konto. Men om man inte har ett konto så kan man alltså gå till den lilla rutan längst ner här där det står prova gratis i 30 dagar. Så gå till exploro.se och prova gratis i 30 dagar. Vill ni prova längre och även tillsammans med era elever? Ja, men då gör ni först så att ni klickar på prova gratis i 30 dagar. Och sedan kontaktar ni vår support och berättar för oss att ni även skulle vilja testa med era elever. Då hjälper vår support att koppla på eleverna också. Vill ni köpa Exploro så gör man det via sin ordinarie återförsäljare. Som vi nämnde i inledningen så köper man en licens till sig själv och en licens till respektive elev. Och då får man tillgång till alla ämnen för årskurs 4 till 9.
Det kostar 249 kronor per användare om man köper då sina licenser direkt ifrån sin ordinarie återförsäljare. Och efter att man har fått tillgång till licensen så loggar man in så som Sara visade på explore.se. Finns det frågor efter att vi avslutar här idag så är ni alltid välkomna att kontakta vår support på mail eller på telefon. De är ett glatt gäng som svarar mellan 8 och 16, så tveka inte att höra av er till dem. Det kan vara allt högt och lågt mellan himmel och jord som rör Explorer i synnerhet eller Glerups överlag såklart. Och skulle de inte kunna svara för att den är väldigt ämnesspecifik till exempel eller en väldigt smal fråga, ja men då slussar de såklart frågan vidare till Sara eller till mig eller till någon av ämnesredaktörerna och så vidare. Så tveka inte att höra av er till oss via vår support. Stort tack för att ni ville hänga med oss här idag. Det var jättetrevligt att få visa alla de här bitarna ifrån oss här på Glerups och tveka inte att höra av er till oss. Ni når oss snabbast via vår supportnummer här. Tack så mycket för idag. Ha det fint. Tack.